Här kommer Nadja Kassadej, kommer in i sändning här. Hej! Vad härligt att se dig här. Tack! Direkt från Sydafrika. Jag mår jättebra. Var, direkt från Sydafrika, ja. Så där du har tränat på för fullt, eller? Ja, jag har tränat jäkligt bra. Min vad har växt 1 centimeter på 3,5 veckor. Den som jag slet av hälsenan på. Så det har gått jättebra. Du, din resa det senaste året blev väl... Från cancerbesked och cancern och tillbaks nu. Och är det mycket känslor här på galan? Ja, det kommer nog bli mer än vad jag trodde nu när jag satt hemma. Men vi får se. Det är en lång väg tillbaka. Det är jobbiga börjar nu liksom. Känns som cancern inte var någonting mot det här. Men det är, ja, jag är i så jävla dålig form. Så, ja. Det kanske man kan ta ändå när du är tillbaks nu. Ja, det kan man. Jag lever i alla fall. Ludde, vad har du för tankar om Nadja? Kommer du tävla någonting i vinter eller hur ser det ut? Jag trodde ju det från början, men jag kommer nog inte göra det nu. Jag tycker att det är lite osmart, för jag bara stressar mig själv hela tiden. Det är så jag gjort med alla andra skador. Stressat, kommit tillbaka och gjort det halvbra. Så jag tänker att jag tar vintern, tränar upp mig och så börjar jag med sprint och längd i sommar. Har jag tur gör jag en mångkamp i Frankrike i höst och så full satsning året efter. Ja, vi måste få Rio-vanschen, hur blir det? Ja, dit ska jag. Drömmen lever. Ja, det är klart ni gör. Annars hade jag lagt av. Hade jag inte trott att det var möjligt så hade jag slutat. Fast jag är väldigt ödmjuk för det jag ska göra. Jag vet att det kommer bli jättetufft. Men det är klart att jag tänker på det. Är det många som har fram och snackat med dig redan nu här på idrottsgalan? Ja, där ute var det någon som sa, kom igen nu, kom tillbaka, jag vill se dig tävla igen. Så det var gulligt. Har det varit mycket värmande röster och många samtal och kontakter med dig så att säga, under den här tiden? Ja, gud ja, hur mycket som helst. Alltså tusentals människor, jättemånga brev, folk som kommer fram på stan och framförallt folk som är sjuka själva ju, kommer fram och vill prata. Det tycker jag är jag gör någonting bra av det, känner jag. Så det känns meningsfullt. Vad kommer hända ikväll nu? Blir det klackarna i taket? Blir det liksom all in eller vad händer? Ja, jag tror det. Du vet, i Sydafrika lärde jag har ju aldrig druckit innan. Alltså jag är ju totalnykterist. Men i Sydafrika lärde jag mig att ta ett glas vin. Så jag tänker att det är första året nu som jag kanske unnar mig ett glas vin under galan. Så jag vet inte. Får inte spilla på klänningen. Herregud, vi ska köra tv efteråt också. Vågar vi gå fram till det? Jag kommer säga mycket knasiga saker tror jag. Det låter bra. Du, hoppas det var en fantastisk kväll och roligt att se dig här igen. Ja, ses vi där inne? Ja, det gör vi definitivt. Ja, bra. Vi ska dansa, Ludde. Här bjuder hon upp. Friidrottsstjärnan bjuder upp Ludvig Holmberg. Alltså, det är någon man ska bjuda upp, ser du väl Ludde ändå? Ja, han är ganska snygg faktiskt.